Jag heter Christer Pettersson. Ja, det är jag som sköt på det. Hur kom det sig att du smidigt upp för trappan? Nu blir jag jävligt seriös. Ända sedan jag hörde historien om Raymond Robinson har jag velat skriva en låt om honom. Han var en man som levde i någon del av staden någonstans i USA, och jag har glömt. Och han blev skadad i en elolycka när han var 8 år gammal och blev av med sitt ansikte och sin syn. Så han kunde inte gå ut på dagen för det blev upplopp. Så han livnade sig på hemslöjor och gick på långa promenader på nätten längs motorvägen. Och jag har bortfört mig alldeles fruktansvärt på stackars Raymond Robinson, där han var inte alls om honom. Det här är en blues för de ex-radikaler som har sålt idealen för en gnutta sinnesfrid och för oss som blev kvar. So softly to you, coming down this stretch of road. But I can never be tamed. We walked together way back when, with the best laid plans for mice and men. Yes!
uudestaan, niin, oma kalli, oma kalli sitten, joo. Nu ska jag prata alltså. Nej, prata! Ja. Vi ska välja min avlägsen så jag går på en ölrunda och rådar fram ett piano. Och nu ska vi spela en... Kvällens stora kärleksmonad. Eftersom jag är Spiny Norman så innehåller den slaget i Stalingrad. För att vi gör inte som man ska. Jag vet inte. Ja, just det. Inte bara på kajonen har vi Nicolas Panis. Han har dessutom dom. Dödsmedalsättet mot ett klockspel ikväll. För det är skull. Jag vill också uppmärksamma er på att han spelade baklänges som Hendrix.